Hej på dig och hjärtligt välkommen till den här första kursen som heter webbutveckling med HTML och CSS. Jag heter Christian och tillsammans ska vi ta och se vad den här kursen som ni kommer att utsättas för så här i början kan tänkas handla om. De personer som ni kommer att träffa på på den här kursen är mig, Christian. Ni kommer att träffa på Stefan. Ni kommer att se en hel del av Patrick och ni kommer att träffa på Emily. Så vi fyra personer är vi som kommer att hålla i den här kursen. Och vad är det då för någonting som vi ska göra i den här kursen? Ja, jag har saxat lite ifrån kursplanen som är då det dokument som bestämmer så att säga vad vi ska prata om i kursen. Och det är det här. Vi ska titta på märkspråkstandarder och vilka märkspråkstandarder som finns och hur man använder dem. Vi kommer att semantiskt se till att skapa våra webbsidor. Vi kommer att flytta in vad det lider i kursen på så kallade stilmallar eller cascading style sheets. Eh, hur kopplar vi en stilmall till en eh, en html fil för att få den det utseendet som vi vill ha och eh, vi kommer att kika lite grann på hur webbläsarna gör för att tolka och rendera innehållet i de här filerna. Så HTML och CSS av namnet på kursen så är det också ganska tydligt att det är just det där som vi kommer att titta på i den här kursen. Innehållet i kursen. Vi kan dela upp det i tre delar. Första delen handlar om hur vi ser till att hantera HTML i, i webbsidorna. Vi kommer att titta på HTML, hur strukturen för HTML är, hur reglerna ser ut, vad man använder för HTML-taggar i olika situationer för att lösa olika problem som vi kan tänkas ställas inför. Det är första delen, andra delen av kursen handlar om stilmallar. Där kommer vi att gå igenom stilmallar. Hur gör vi för att ändra utseendet på den här strukturen som vi har skapat? Vi separerar de här två. html delen innehåller bara ren information så att säga. Och stilmallarna innehåller hur vi vill att den här informationen ska presenteras. Tredje delen av kursen då ska vi testa att anpassa HTML och CSS för att få det att funka ännu bättre. På det stora hela så är kursen uppbyggd på det här sättet. Kursen består av åtta stycken moduler. Fyra stycken checkpoints och en examinationsuppgift. Tanken är som så att man gör ett par stycken moduler och sedan så kommer en checkpointuppgift. Checkpointuppgiften testar av det som du nyss har lärt dig i de här två tidigare modulerna. När väl den här checkpointuppgiften är löst, färdig och fin och godkänd av oss kommer nästa del i kursen att öppnas upp innehållande ett par stycken moduler och en checkpointuppgift. Man gör modulerna och gör checkpointuppgiften och då låses del 3 upp i kursen. Allt är automatiskt. När man är klar med den sista checkpointuppgiften då låses den här examinationsuppgiften upp. Så vad examinationsuppgifter och checkpointuppgifter är för något, det kommer vi till alldeles, alldeles strax du. Sådär, tänkte bara ta och prata lite kort om vad modulerna som vi har framför oss, vad de kommer att handla om. Första modulen handlar om en introduktion till HTML. Vad är HTML? Hur kom det fram? Och hur ser historiken runt det ut? Och sedan i modul två så fortsätter vi med att titta på vilka smarta sätt finns det att tillverka HTML? Vi kommer efter det att smyga in stilmallar och det kommer att bli en ganska stor del av resterande kurs skulle jag säga. Stilmallar är ett stort område så det får mycket fokus i den här kursen. Vi väver in Stilmallar. vi kommer att prata om typografi, semantiska saker, vi kommer att kika på felsökning, vad gör vi när saker och ting går fel. Efter det där så gör vi våra webbsidor responsiva, det vill säga att eh, hur många pixlar i bredd och höjd som enheten som tittar på sidan, hur många pixlar den kan visa upp blir mindre viktigt eftersom våran webbsida nu för tiden anpassar sig efter vilken antal pixlar som enheten har. Kanske är det en liten mobiltelefon, kanske är det en padda eller möjligen en stor skärm som tittar på sidan. Vi behöver göra så att sidan ser ut som vi som designers vill oavsett vilken enhet som mottagaren har. Vi avrundar det hela med lite tips och tricks i den åttonde modulen där vi tar och går igenom bra att veta saker för att utveckla webbsidor. Så det där är materialet som vi gör. Nu kommer vi till det som ni ska göra. Vi börjar med checkpointuppgifterna. Det är fyra stycken checkpointuppgifter. Den första, då får vi en text och utifrån den här texten så ska vi skapa ett HTML-dokument utifrån den här texten. Andra uppgiften, då ska vi byta ut lite fonter och grejer på den här sidan som vi har fått. Tredje uppgiften, då kommer vi att fokusera ännu mer på CSS-bitarna och i den fjärde checkpointen så ska vi göra det responsivt. De här checkpointuppgifterna bygger på varandra. Vi börjar i liten skala med att tagga upp ett vanligt textdokument. Vi bygger ut det och byter ut typsnitt som vi vill ha. Vi bygger ut det där med att göra olika layouter. Och vi bygger ut det där med att göra våra layouter responsiva i den fjärde delen. Så där har vi fyra stycken checkpointuppgifter som följer på varandra. Som la grande finale i kursen så ska ni göra en liten webbsida om er själva kan man säga. Det är en webbsida som innehåller... Det står tre, jag skulle säga två stycken sidor. En startsida och hur startsidan ser ut det kommer ni att få en mall utav oss. Så ni gör den där sidan. Den ska vara responsiv också. Eh, sedan har vi den andra sidan som är er processanalys. Ni kommer att skriva processanalysen i HTML och CSS. Vad annars i den här kursen, så inga Word-dokument eller pdf-er eller någonting sånt där. Utan det är sida två på er webbplats som är er portfolioanalysuppgift. Hur sidorna ska se ut som sagt, eller sidan, hur den här startsidan, hur den ska se ut, det kommer en mall på det. Den kommer att ligga på lärplattformen Canvas så du kommer att kunna se hur vi vill, vill att din, din layout är. Det kanske inte är den vackraste layouten som du någonsin har sett på en webbsida, men den är genomtänkt. Den innehåller massa små saker som kan vara lite kluriga att lösa ibland. Så av den anledningen har vi valt att lägga ut en sån här mall på hur vi vill att resultatet ska se ut. Skulle det vara så att du väldigt gärna vill göra någon annan layout så ta och prata med oss lärare först så att vi kan eh, leda dig åt rätt håll så att vi får eh, våra små fallgropar som vi har smugit in i eh, våran mock-up så att vi får den med i alla fall. Det var portfoliouppgiften D. Tillsammans med portfoliouppgiften ska det ju vara en sida två som är er processanalys. I processanalysen så ska du förklara varför du har gjort de val som du har gjort. Varför, varför, varför är den frågan som vi använder processanalysen för att besvara? Jag vill inte veta hur du har gjort saker och ting. Jag, om jag undrar hur du har gjort saker, då kan jag titta i koden för där står det hur du har gjort det. Jag vill veta varför i processanalysen. Man skriver inte processanalysen i dagboksform. Man skriver inte... Eh, idag är det torsdag eftermiddag och det regnar lite smått så jag tog och skrev en HTML tagg och en body tagg och sen tog jag en kopp kaffe. Ingen dagbok. Jag vill veta varför du har gjort ditt val. Har du grön bakgrund? Fint. Varför har du grön bakgrund? Vad är det som motiverade dig att ha grön bakgrund? Eh, vem på internet säger att grön bakgrund är rätt färg i den här situationen? Du har en meny, den tycks vara placerad uppe till höger. Varför är menyn placerad uppe till höger? Vem säger att det är bra att ha menyn uppe till höger? Så i processanalysen svarar du på frågan varför hela tiden. Inte hur. Du svarar på frågan varför har du gjort dina val. Okej? Okay? De sidorna som ni gör, alla checkpointuppgifter och examinationsuppgiften och sånt där, validerar de sidorna. Eh, man skulle kunna tänka sig att validatorn är eh, en, ett ont troll som säger du har gjort fel och du har gjort fel och du har gjort fel men så är det inte. Validatorn hjälper dig som utvecklare att göra webbsidor. När validatorn stöter på någonting som är fel eller tveksamt så kommer den ge en ett errormeddelande respektive en varning och då får du hjälp av att skriva bättre kod. Så validatorn är din kompis och inte din fiende. Så försök att komma in i tanken att validatorn hjälper mig att göra bättre kod helt enkelt. Det finns en validator för vanlig HTML och det finns en validator för stilmallar. Länkarna till detta har du framför dig. Och eh, bara så att ni vet så de sidorna som lä lämnar in alla de här checkpointuppgifterna och examinationsuppgifterna och sånt där. De sakerna ska vara validerade. Faktum är att eh, vi automatkollar det där. Jag är ledsen att säga det, men när ni skickar in en checkpointuppgift så kommer den automatiskt att köras genom en validator färdigmarkeras om den är grön, det vill säga inga fel eller varningar. Om den är gul, det innehåller varningar. Eller röd, den gick inte igenom validatorn. Så det är en automatkoll på det där. Så före du skickar in denna filer, kör den ett extra varv genom validatorn för att se att det inte är några konstigheter i koden. Tror det eller ej, men ni kommer inte att vara helt luftlandsatta på den här kursen. Det finns hjälp och jag och mina ärade kollegor hjälper ytterst gärna till att svara på alla tänkbara frågor som kan tänkas komma. Alla saker som du undrar om, alla val som man kan göra si eller så på och vad tycker resten av klassen? Tycker ni att det här är bättre eller det där är bättre? Diskussion helt enkelt runt saker och ting. Det finns eh Två stycken olika typer av handledningar. På torsdagar, så, eller ja, först och främst så forumet som finns, det heter diskussioner här på Canvas. Under diskussioner kan man ställa alla tänkbara frågor. Eh, om vi utgår ifrån diskussionsforumet, vi brukar säga att det är det primära stället att ställa frågor och få svar. Eh, Måste inte nödvändigtvis vara en lärare som svarar på frågan om någon annan student ser en fråga i forumet och vet svaret så svara på det där eller bolla eller vad det nu kan vara för någonting i det här forumet. På torsdagar har vi det som vi kallar för klasshäng. Då har vi hela klassen eh, involverat båda de kurserna som ni läser. Då kommer ni att samlas hela klassen och ni kan ställa frågor om vad som helst, helst saker som rör kurserna eh, såklart, ni läser ju två kurser parallellt och eh, har ni en fråga om den här kursen så ställer ni den och har ni en fråga om den andra kursen så ställer ni den. Eh, så kurshäng har vi, eller klasshäng rättare sagt, har vi på torsdagar. Då är det hela klassen samlad. Får man lära känna lite folk i klassen också. De kommer ändå att dras med ett tag framöver. Så det är bra att lära känna dem där. Det var torsdagarna det. Är tisdagar, då har vi mer one-on-one -on -one handledning. Det finns, om du tittar på Canvas sidan så står det där en länk långt upp. Boka tid för handledning. Och då öppnas ett sånt här Excel online dokument. Och där väljer du en tid och så skriver du in ditt namn och så skriver du in lite grann vad du vill ha hjälp med. Och då tar vi och träffas på Zoom, Alltingen händer på Zoom. Och så tar vi och eh, löser det där problemet som du hade. Så på tisdagar så har ni, eller har du rättare sagt möjlighet att ställa din fråga. Eh, och då får du prata med någon av oss lärare och så kan vi göra vårt bästa för att försöka svara på det där. På torsdagar då är det hela klassen och då kan man ställa precis vad som helst för fråga. De här tiderna som är på tisdagar, vi vill att du bokar in dig så att vi vet vilken tid som du hade eller vilken dag som du hade tänkt att komma med din fråga. Skriv gärna vad du vill ha hjälp med. Då får vi nämligen möjlighet att kunna förbereda lite exempel och sådana saker och ge dig bättre svar. Så det om handledningar. Eh, på kursen så finns det en Canva-sida. Det är därifrån du har hittat det här bland annat. Där finns ett schema och det schemat är det som gäller i kursen. Nu kan det sägas också att schemat i den här kursen är ju väldigt flytande. Eh, vi har ingen tid som, som någon viss del öppnas upp. Det är inte så att på onsdagar klockan sju så måste man vara med någonstans och titta på en föreläsning eller sådär. Alla föreläsningar öppnas i den takt som du läser kursen. Tider vad det gäller deadlines och sådana saker är bara rena hålltider. Eh, Deadlinesen finns i schemat bara för att du ska veta om du ligger i fas med kursen eller inte. Om det står att en checkpoint 3 ska in på söndag exempelvis och det är torsdagen före och du är klar med checkpoint 3 bra då vet du då ligger du lite före i schemat. Står det att eh, checkpoint 3 ska in på söndag och eh, det är några dagar senare, det är onsdag och du har fortfarande inte lämnat in i checkpoint 3. Bra, då vet du det. Du ligger lite efter i kursen. Men tiderna är bara hålltider. Enda tiderna som så att säga gäller det är tisdag och torsdagstiderna. För det är då vi är där. Då svarar vi på frågor. De andra tiderna vad det gäller modulpubliceringar och deadlines för inlämningar och sånt där, det är bara hålltider så att du ska veta om du ligger någorlunda i fas eller inte med kursen. Om du är nästan klar med checkpoint 3 och vill att checkpoint 4 öppnas före helgen, vi kan inte göra det. Checkpointarna öppnas automatiskt när du är klar med en tidigare checkpointuppgift. Jag kan inte, om jag ens ville, vill jag inte men jag kan inte ens öppna någon nästkommande checkpoint. Bara så att du vet det. Jag har inte möjlighet att i förväg öppna någonting, jag kan inte öppna examinationsuppgiften eh, om man inte är klar med checkpoint 1, 2, 3, 4. Eh, det sker helt automatiskt så det kan jag inte pillra på. Bara så ni vet. Schemat som sagt, det finns ett schema och det är det schemat som vi kommer att följa på den här kursen och eh, modulpubliceringar och eh, deadlines för saker och ting är ungefärliga. Det är tider så att du ska veta om du är i fas eller inte. Den fasta deadline-tiden är inlämningen av den sista examinationsuppgiften. Där är det en riktig så att säga, tid som vi håller oss till. Eh, litteratur undrar man alltid om såklart. I den här kursen så använder vi internet för litteratur. Via har visserligen en bok. Det är absolut ingenting ni måste springa och köpa. Det är en bra bok, visserligen, men det är ingen bok som vi följer i kursen. Kursens material utgörs av de filmer som vi lägger ut. Vi har lagt ner oss ordentligt och gjort jättemycket bra filmer som du har att titta på. Så filmerna i kursen är det material som utgör kursen. Utöver filmerna så kan man behöva googla men jag tror inte det finns något i kursen som inte går sig igenom i filmerna. Så stor rekommendation på att se igenom allt material som kommer. Gör det gärna när du har det lite lugnt omkring dig där du kan fokusera och glöm inte att anteckna saker som du hör. Saker som man skriver upp har man en tendens att komma ihåg lite bättre. Det finns ett eh, grafikprogram som heter Photoshop. Eh, I Photoshop-programmet så kan man ta en pryl och lägga den var som helst på bilden. Om jag har en stor canvas som jag håller på att rita på så vill jag ha in en eh, bild på en glad katt så kan jag dra den katten och släppa den där jag vill. Eh, jag kan positionera den här katten precis där jag vill ha den. Så gör vi inte på webbsidan. När ni skriver era stilmallar och jag förstår om detta är hieroglyfer än så länge eftersom vi inte har kommit. Uh, vi har inte ens börjat med den här kursen ännu. Position Absolut. Har man skrivit position Absolut någonstans i en stilmall så har man gjort fel. Det är ett gammalt djungelordspråk som härstammar från Fantomens tid. Så bara ha det i bakhuvudet. Man, gör, man skriver inte position Absolut. Det är gör det att det funkar jättebra precis när man skriver det och sen när sidorna ska bli responsiva så har man ett hästjobb som knappt ens går att lösa på grund av alla dessa position absolut. Position absolut funkar jättebra om vi vet exakt hur många pixlar stor som besökaren kommer att se våran sida i men det är ju en av faktorerna som inte har en susning om vilken enhet som besökaren har. Så Inget position absolut för då har man ställt till det för sig. I promise you. När det gäller layouter så tänk fyrkanter. Man kan luras på webben, man kan göra fyrkanter på ett sånt sätt att de inte riktigt ser ut som fyrkanter. Man kan få det att se ut som att någonting ligger framför något annat eller bakom eller snett under och så vidare och så vidare. Det här är ren visuell lurendrejeri som man använder sig av hela tiden för att få en webbsida som man uppfattar vara i balans så att säga. När det gäller layout, allting är fyrkanter. Så tänk fyrkanter. Allting på webben är fyrkanter. Jag lovar, det finns inget annat sätt än just fyrkanter att göra layouter på. Man pratar om någonting som heter boxmodellen och anledningen är att allting på internet på en webbsida är just fyrkanter. Det är boxar helt enkelt och det är dessa boxar som vi layoutar och placerar på det stället som vi vill ha det. Det är det som layout på webben handlar om. Allt är fyrkantiga lådor. Vi kan inte uppfinna några trianglar. Det finns inte trianglar. Allt är fyrkantiga lådor. Bara en liten grej att ha med sig också. Eh, när ni kör saker och ting genom validatorn, det kommer att bli error, det kommer att bli varningar och då vill jag att ni ska bli så här glada. Jajamensan. Får du ett error så har du fått en möjlighet att lära dig någonting. Du har fått ett meddelande om att du har skrivit på ett visst sätt och det var inte rätt sätt. Så så där glada vill jag att ni gärna blir när ni får ett varningsmeddelande eller ett error. Tänk på bebisen, så glada ska ni bli när det blir error. Jag vet att när man får ett error så är det svårt att vara så där glad. Men försök att ha det i bakhuvudet att så glad ska jag helst vara. Mitt favoritcitat, alla kategorier. Weeks of coding can save you hours of planning. Glöm inte det. Planera och tänk igenom vad du har tänkt att göra. Och sen gör du det. Det spar så mycket tid i slutändan. Det är möjligt att man tror att, att jag måste trycka massa knappar på tangentbordet för att bli klar fort med den här. när det är inte sant. Planera och sedan gör. Det är det absolut snabbaste sättet att bli färdig. Sådär, det var ungefär alltingen som jag hade för eder. Så det där var en liten kursintroduktion, en förklara lite grann om hur kursen är upplagd och hur saker och ting kommer att funka. Jag heter Christian och vi kommer att ses många gånger före kurs och program och liknande är över. Så ni får det så himla gott och njuta av det sista av sommaren för snart hutar vi igång. Tack så mycket! Hej på svejs!